T1. DLB crew. Bredäng. Ni kommer bli så sjukt hatade båda två. Du ska bli min källare. 1995. De fyra elementen, ni ville göra någonting riktigt bra. Det är klart! Spring! För hiphoppen, så det blev graffiti. Slå mig då! Började bomba lite. Gick vidare till en del stationspieces, lite tubar, pendlar. Vadå väktarknas? Var är han Nico? Men fan, ni blev ju ganska stora ändå. Ni var ju stora i Stockholm, utanför Stockholm, överallt. Ni var ju som kungar, vilken känsla det måste ha varit alltså. Ah!